Hasse och Malin som är så himla snygga och gulliga ihop. Kusinerna kan ju vara i ett lag då, så tar vi stora starka pojkar i ett annat. Jajamän. Ja. Men nu är ju vi bara två. Vad är det? Hur gör vi då? Ja, du köter. Åke, Åke, titta. Vad gör du? Spelar golf. Ja, men du kan ju vara med här borta och i deras lag här. Va? Och hjälpa dem. Ja, ja. Lycka till med den. Hur gör den då? Du tar de här pennan. Och sen försöker du träffa träbitar där. Den i mitten ska du träffa sist. Med domma. Det är så att den här pojken har ju varenda bokstavskombination som finns. Ja. Förutom I och Q. Roligt! Du! Måste ju fuskat, eller? Eller så var det ett mirakel. Jag tror han fuskar. Jag såg ju på honom. Eller vad säger Smin? Fusk. Fusk, ja. 100%. Ja. Ja, om det inte var ett mirakel då, som jag sa. Hej, vi går och badar på sakerna.